Det är 6 US Mail som är på gång en bit ut i banan. Långt fram dock till ledande 5 Kadabra Bo. Diskvalificerad häst nummer 1, Harry Dynamit, André Eklund. Diskad häst nummer 1. Don Robertino på utsidan. Bra med där bakom. 8 Mil Mighty. Mindre än 500 meter till mål. 5 Kadabra Bolets 14 Robertino. 3 8 Mil Mighty. 4 10 Enjoy Stop Gun. 5 Kadabra Bolets 14 Robertino är på längder bakom. Här kommer 8 Mil Mighty längre ut i banan. Invändigt 5 Kadabra Bolets. Upp som andra 8 Mil Mighty. Men är fortsatt 5 Kadabra Bolets före 8 Mil Mighty. Det ordnar till aningen sista biten in mot mål dock. Invändigt 5 Kadabra Bolets. Ja, Hans Krebas tillsammans med Kadabra Bullets vinner. Det slående intrycket när man tittar på mål lopp efter lopp här nu, det är ju som att de kommer ur en slangbälla i slutsvängen där och får liksom en extra. Du menar på innerspåret eller? Ja. Ja, exakt. Ja, men det, eller hur? Det är ju så. Det är ju väldigt kort upplopp och det blir ju som att det blir en extra längd där, likt Jägersros nedförsbacke där på innerspåret också på deras upplopp då. Och Kadabra Bolets här fick väl ledningen lite för enkelt för att det skulle kunna gå och fälla den här favoriten. Det vart ju galopp både på 3 New Yankee och 4 Silverload i startrusningen där och då var väl hela loppet vunnet i princip. Ja, Eskil, den där vad man kunde hoppas för spänningens skull, strid om ledningen, den liksom kom av sig lite. För av Jean-Pierre Fanriet, Belgien, ägs av Erika Van de Wege, Belgien. Här har vi hederspris i senast ägare, körsen och hästskötare. Priserna delas ut på stallbacken och vi återkommer med resterande totoplatser. På andra plats kom 8 Mil Mighty på Mahoney. 3 nummer 10 Enjoys Top Gun, Marcus Hultman. Ordningsföljemål 5-8-10. Ekipage har vi bakom startbilen, lopp 600 meter kvar till start. Utifrån snabb start 5 Kadabra Bolets. 5 Kadabra Bolets, den som tar hand om ledningen. Galopp för ett Harry Dynamit. Galoppen bit ner noterar vi även för 6 US Mail, 3 New Yankee. Galopp 2 Almagest AC. Med som andra 10 Enjoys Top Gun. Vi har nu travat 500 km tiden. Diskvalificerad häst nummer 4 Silver Load, Jörgen Westholm. Diskad häst nummer 4. Kilometer tiden 13,7 i ryggen 10 Enjoys Top Gun, 3 på innen 11 MT Nossler. I andra spår 7 listas Psycho. Som i sin tur följs av 8 Mil Mighty, 3 ytter, 14 Robertino. Då är 8 Mil Mighty på gång via tredje, tar strax plats som första häst i andra spår. Ledande 5 Kadabra Bolets, 8 Mil Mighty utvändigt. Vi har avverkat en kilometer, kilometertiden 15,6. Då har 7 listas Psycho.
utvändigt som tvåa. Här kommer 14 Robertino. Tredje ytter just nu för 15 Piglet Pil bakom 12 Tobar. 5 Cadabra Bullets, 14 Robertino på utsidan, paret bakom 10 Enjoys Top Gun, 8 Mil Maidi. På innerspår 11 MT Nossler, 9 Noras Princess. Det har blivit tredje ytter för 7 Lista Psycho, 4 i andra spår, 15 Piglet Pil som i sin tur följs av 12 Tobar. Bakom Tobar 2 Almagest AC. Där på innerspår 13 Nike, 3 New Yankee. Samtidigt som man provar från kön. Det är 6 US Mail som är på gång en bit ut i banan. Långt fram dock till ledande 5 Cadabra Bo. Diskvalificerad häst nummer 1 Harry Dynamit, André Eklund. Diskad häst nummer 1. Don Robertino på utsidan, bra med där bakom 8 Mil Maidi. Mindre än 500 meter till mål, 5 Cadabra Bullets, 14 Robertino, 3-8 Mil Maidi, 4-10 Enjoy Top Gun. 5 Cadabra Bullets, 14 Robertino är på längder bakom. Här kommer 8 Mil Maidi längre ut i banan, invändigt 5 Cadabra Bullets. Upp som andra 8 Mil Maidi. Men är fortsatt 5 Cadabra Bullets före 8 Mil Maidi. Det ordnar till aningen sista biten in mot mål, dock invändigt 5 Cadabra Bullets.